Ja, vi står utanför ett församlingshem i Eslöv. Hit får elever och allmänhet komma för att prata om det som hände idag på en högstadieskola här i Eslöv. Alexander, du har varit här hela dagen. Kan du beskriva vad som har hänt? Klockan 08.41 larmades polisen till den här aktuella skolan. Och första patrullen som kom till platsen möttes av ett kaos, har polisen berättat för oss. Relativt snart så lyckades man dock få en misstänkt gärningsperson utpekad, och den här personen, en 15-årig pojke, kunde gripas utanför skolan. I samband med gripandet så avlossade en av poliserna sitt tjänstevapen, ett varningsskott, har polisen berättat för oss under eftermiddagen. Detta kommer att utredas av polis. En skolanställd skadades i samband med detta. Den personen har opererats under dagen. Och polisen har spärrat av skolan. Det har varit stora avspärrningar under hela dagen som dessutom har utvidgats. Man har varit på plats med stora resurser och flera tekniska experter som har undersökt området inne och ute. Jag pratade med en förälder som har två barn, en dotter och en son på skolan. Hon berättade att de hörde gripandet när polisen grep den 15-åriga pojken. De hörde polisen ropa, skrika, ligg ner, ligg still. Och ikväll kom hon att prata med sina barn om vad de har upplevt under den andra skoldagen för terminen. Ja, och vi har också pratat med två barn som stod precis utanför det klassrum där attacken ägde rum. De beskriver hur den här 15-åriga gärningspersonen sprang förbi dem och sprang vidare in i klassrummet, och där ska de ha hört skrik och två skott. De beskriver fortfarande hur chockade de är efter att ha upplevt det här den andra dagen i skolan.